Allans mamma trodde att Allan älskade att gå i jättestora snabbköp. Och Allan trodde att hans mamma älskade att gå i jättestora snabbköp. Därför tog Allans mamma med sig Allan till ett jättestort snabbköp. Och därför följde Allan med till det jättestora snabbköpet. Himmel vad stort det var! Utanför stod 1000 små bilar. Och mellan bilarna och snabbköpet sprang 1000 mammor och pappor fram och tillbaka med vingliga vagnar, proppfulla med onödiga saker och arga barn. Allan brukade vara ganska stor i vanliga fall. Men när han kom in i snabbköpet blev han så liten att han nästan försvann. Men hans mamma syntes ganska bra, åtminstone först. Men sen försvann hon också. Bland alla ben, byxor och kassar. Allan var modig för att vara barn. Han var egentligen bara rädd för en enda sak. Att komma bort. Och nu hade han kommit bort. Tänk om ingen i hela världen hittade honom. Tänk om han måste gå omkring i snabbköpet i hela sitt liv. Han bestämde sig för att börja gråta. Men just när han hade bestämt sig förstod han att det ändå inte skulle höras. Då bestämde han sig för att skrika så mycket han orkade istället. Men just när han hade bestämt sig för att skrika så mycket han orkade fick han syn på någonting rött mellan alla skor och stövlar. Det var en flicka i röd kappa som satt med händerna för ansiktet och grät. Allan petade försiktigt på henne. Varför gråter du? Jag har kommit bort, snyftade hon. Det har jag med, snyftade han. Jag kommer aldrig att hitta min mamma, snyftade flickan. Inte jag heller, snyftade Allan. Vad det var synd om dem. De grät värre och värre. Stackars alla barn som kommer bort. Ska vi komma bort tillsammans? Sa alla när de gråtit färdigt. Okej, sa flickan och torkade sina tårar. Så gick de vidare. De var så små så ingen såg dem. De blev stötta hit och dit som små nedfallna äpplen. Och de blev trampade och klämda. Men Allan tröstade flickan. För han var en sån som tyckte om att trösta andra. Då fick de syn på en stackars nalle med toppluva och skidbyxor som satt och brummade sorgset för sig själv. Har du kommit bort, nalle lilla? Sa Allan. Ja, det har jag, brummade nallen. Jag blev borttappad och så kom jag bort. Nu är jag ensam i världen. Men Allan klappade honom och sa: Du kan väl komma bort med oss? Ja, gärna, sa nallen. Och så gick de vidare alla tre. Flickan och nallen var så glada för att Allan hade hittat dem. Och Allan, han var glad över att några hade hittat honom. Sen hittade de en liten förtvivlad hund med motorcykelglasögon. Hunden grät så han knappt kunde prata. Gråt inte! Du kan få komma bort med oss, sa Allan.
Då torkade hunden imman av glasögonen och kom genast bort med dem. Nu var de fyra stycken som höll hårt i varandra. Efter en stund hittade de en liten gubbe som låg och sov med handen under kinden. Allan knackade honom i huvudet. Har du kommit bort? Ja, jag har nog kommit bort, sa gubben bedrövat. Eller också är det gumman som har kommit bort. Nej, det är nog jag. Vill du inte hellre komma bort med oss? Undrade Allan. Hjärtans gärna, sa den lilla gubben och ställde sig upp. Han nådde inte så högt, men i alla fall högre än de andra. För han fick näsan över disken när han ställde sig på tå. Så traskade de vidare. De ropade ibland, men ingen hörde dem. Snart blev de väldigt trötta i fötterna. Då kom de fram till leksaksavdelningen. Där var det alldeles fullt med barn som skrek och grät. Först trodde de att alla barn hade kommit bort. Men det hade de inte. De var bara så himla arga på sina mammor och pappor för att de inte fick de dyraste leksakerna. Men en stackars baby hade kommit bort på riktigt. Den släpade de med sig. Babyn var fruktansvärt tung. Det var tur att gubben just hittat en trampbil som de kunde åka i. Gubben körde och de andra tryckte sig ner där de fick plats. Nu blev det så roligt att de nästan glömde bort att de hade kommit bort. Gubben trampade och Allan tutade. Sen hittade de en napp som låg förskrämd i ett hörn. Jag är borttappad, tjöt den. Det är vi med! Allan lyfte försiktigt upp den. Babyn blev alldeles vild när den fick syn på nappen. Nej, nej. Det är inte min baby, skrek nappen förskräckt. Då fick nappen sitta i Allans ficka. På matavdelningen hittade de en borttappad korv i sitt bröd. Åh, jag är borttappad. Hjälp mig, pep korven. Då stack hunden upp nosen och vädrade. Får jag äta upp dig? Nej, nej, det var inte du som tappade mig, skrek korven och slängde sig åt sidan. För säkerhets skull fick han sitta bredvid nallen i bakluckan. Tiden gick. Trampbilen blev till slut ganska fullproppad med barn, gubbar och nallar. Och hundar och bebisar och nappar och korvar och hattar och klockor och vantar. Utanför fönstren föll skymningen. Då kom de ihåg att de egentligen var borttappade. Och att de nog aldrig skulle hitta sina mammor och pappor eller vad det nu var igen. Först började bebin gråta. Sen började flickan gråta. Och nallen. Och hunden. Och den lilla gubben. Och nappen. Och korven. Och till slut började Allan också gråta. De grät tills det kluckade i hela bilen. Men då, som i ett trollslag, var de plötsligt vid utgången. Och där stod Allans mamma, och flickans mamma, och gubbens gumma, och hundens pojke, och nallens flicka, och nappens baby, och korvens pojke. Och de hade också gråtit mycket. De var alldeles dyblöta. Men nu blev de glada när alla borttappade kom tillbaka. Och flickan och nallen och gubben och hunden och bebin och nappen och korven tackade Allan för att han hade tröstat dem när de hade kommit bort. Och så åkte alla hem till sig. Och Allan kände sig modigare än han varit dagen innan. Fast nästa gång går vi till en liten affär, sa Allan
till sin mamma.